på cirka. Du är slowad också ute i. Men det är så sent var det inte. Det var typ så här, vad fan var det? Jag vet inte. Andra, tredje. Ja, men jag tror det är tredje som det börjar. Nej, fast det blir inte så jätteslowad. Fast det var någon andra och sen så var det tredje som jag låg i vattnet också. Då, jag kom inte framåt alltså. Nej, man blir typ helt så fuckad. Ja, det tog typ så 50 år att simma en halv meter. Jag fick vara med där. Nej, han var ju bara trick ready. Han skulle göra ägg. Ägg? Ja, jag tyckte han sa det. Han kom efter att jag gjort mina ägg, man bara, fuck. Den kommer in nu. Ja, det var häst. Det var jäv! Nej, han har inte tid för skitspel sen. Vi kommer spela hela natten. Du läste vad han skrev. Nej, jag går inte in på det. Nu ska vi se om man högerklickar här. Ban klient. Nej. Vad fan? Vad fan satt han här på nu då eller? Ja, nej, fan. Känns så mycket. Nice. Det är gött att vara nobas. Det är så. Det är det, va? Vet du vad någon hade gjort eller? Mm. Har du kopplat upp mig? upp sig på min så här wifi-högtalare och börjat spela musik. Jag bara, vad fan är det som låter i min klubb? Och så här och spelat musik där inne. Du besade vatten och sa att jag var typ en porrulle eller något sånt. Ja, precis. Alla som går utanför bara, what the fuck är detta? Ja, jag har varit helt förvånad. Jag bara hörde när jag stod utanför liksom. Så bara, vad fan? Ja, jag hoppar om den där maten. Ja, nej, men jag hoppar över till en annan kanil. Ja, men jag har. See you later, my friend. Ja, han ska sitta och kalla det henne jävla World of Tanks någon gång också. hopp, LG. Så ser ni det lilla gattet där? Precis. Nej, LG, det här är den här lilla urringen, alltså. Ja. Rockna först, en ner alltså. Ser du massa hus där som är mitt i bergen? Ja. De ska åka. 60, jag hade ju snö på. Ja, men jag är ju klippt. Jaha, 65 grader precis under oss och jag hoppar nu. Hejdå. Jag hoppar nu. Och jag håller mot 75. Det där var hur mycket folk som helst som hoppar. Nej, det sist var det bara en annan grupp. Nej, jag vet inte vad jag är med. Vadå, är du fuckade på bergskanten? Ja, jo precis. Jag och igår, tror jag. Nej, det var du och Anisha som spelade, va? Sist vi var. Ja. Jag vet inte. Jag har ingen koll på dagen nu. I alla fall någonting när jag jobbar alltså. Det är en grupp som är över oss, men jag ser ut som de åker bort. Nej, de kommer köra här också. Och så missar jag taket, jävla skit. Ja, nu ser jag i alla fall. Vem är det som är bakom mig? Jag sköt den så nu vet fan han börjar slå på mig. Den bögen. Ja, en är död. Ja, jag har en till där jag kommer ifrån och en. Jag hade jämnat honom att ta en jävla pistol alltså. Shit, vem är det som skjuter? Ja, jag skulle leta efter den sista som var här borta. Vissa en AK och en handgranat skämtar i... ...den andra som du var i här eller?
Ah, shit. Kan vara att en annan har fått tag i en handgranat. Har du AK? Au, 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 au. Han är död. Okej, bra. Det tyckte som att han var över mig när han sköt dig. Ja, jag tyckte det lät precis som att han stod i huset. Ja, visst gjorde han det? Ja, det lät som det. Skit, vem dödade dig? Eller vem sköt på dig? Nej, jag fick han som sköt mig. Ja, men... Jag har dödat två stycken. Jag vet inte vart han var ifrån. En är i tornet och en satt i den här... vad ska man kalla det för? Lagerlokal. Lagerlokal. Det var en M4. Skryt. I never do. Eller inga, I don't. Är huset där uppe tunt eller? Där uppe. Ja. Där uppe, men det här, det jag kollar. Oh det yeah. Goda, tack för följningen. Vart har ni kollat någonstans? Jag har kollat hela där jag är. Lagerlokalerna är tomma. Ja, jag har kollat allting i det här huset jag är. Det är typ helt tomt om inte det finns till våning upp. Nej, det är bara taket då. Taket har jag inte kollat. När kollar jag nu? Använder. Ja, taket är också tomt. Det fanns en smak. Stol här. Okej, jag ska kolla här. Ja. Men vi bör röra oss härifrån för det är jättelätt om att vi som sist så blir skjuten från bergskanten. Ja, precis. Jag vet fan inte hur jag ska höja volymen. Får göra det efter match. Det är bättre nu tror jag. Jävel vad den blir hög. Ja, du varit högre. Det är mycket högre. Jag är säker på att du har tömt lagerlokalen för jag hittade fan över två hjälp och first aid och... Just den, jag hittade inte. Det var jag inte inne i, men de andra har varit inne i. Vi måste röra oss om vi har blivit på Police West. Det är två igen fanns på hans kropp. Det är 8 gånger scope. Sweet point, du kollade något och sådär. Han bara ljuger. Oj, det var jag som sköt mig. Han bara ljuger. Han har inte kollat det enda sådär. Ja, men bara hålla loot. Nej, kan jag göra på det. Ja, men sist. Alltså, fan vad jag skjuter. Det är Nisha som blir helt till sig. Oj, oj, oj. Ja. Var det inte de ni frågade efter? Har du kollat? Ja, alla lager klara. Okay. Ja, det var jag som inte lyssnar. Men på sätt och vis har jag... Jag har haft 4 alltså, det är, men nej, jag tycker inte om 8 faktiskt. Jag tycker 4 är mycket skönare. Åh, en AK. Ja, är det någon som har ett extra sikt eller? Nope. Ja, jag kan inte ha den. 8 gånger ska upp en AK, är det roligt eller? Nej, jag tar 4 gånger på AK och så tar jag 8 på den andra. Tanke på en 4, 5, 6. Ja, oj jävel, vad måste springa då? Ja. Oh. På Shinki kan vi sticka till, på Shinki. Vi kollar huset. Alltså, cirkeln börjar komma snart, men den gör inte så mycket skada i början heller. Nej, men, vi är så långt har vi inte att springa. Nej, men det... Jag hoppas inte. Jag skulle behöva ammo, det är typ därför jag vill kolla. Nej, vad behöver du ammo till? Assault Rifle, eller vad fan heter det? 5 på 5! Ja, du kan få 17 här. Fan, det är en bra dator du har.
En bättre mic. Ja, en bättre mic detta är bara en billig jag köpte från Wish. Sån tajta skit. Har aldrig varit vid det här huset faktiskt. Nej, inte heller. Jag vill typ kolla hur det ser ut här. Lagerlokalen. Ja, stora lagerlokalen. Nu vill jag kolla. Det ligger en bil ute. Det kan vara, det är nog folk här. Det är en bil ute. Den ser inte, jag vet inte om den är vanlig parkerad. Vill du ha en bra... Ja, bara ett tips är alltså. Ja, alltså jag tar gärna tips. Fast det är inte lootat på... skolan. Men dör, han sprang uttaget igen. Och det är tre pers här, Backa, backa. Nej fan, nu går vi på honom. Nu går jag hem. Tjena freak. Tjena. Räcker inte vänster var det två personer på. Han sitter här. Nu blir det för mig. Gör det. En, har du sista? Fan är den sista då? Ja, han skjuter på mig! Oj jävel, han tar, han dödar mig, han dödar mig. Om du väntar lite stund, nu ska jag stänga av Nightbot. Tanken, de där skotten tar jag. 8 gånger skott har den här kroppen. Ja, jag har inte en AK. Ja, jag ska använda den. Se. Vad fan är min Nightbot då? De hade inte hunnit loota. Att de bara höll på låten när jag började skjuta på honom. Men vi har en bil nu så det är ganska lugnt. Ja, men jag tyckte jag skulle få det var i huvudet alltså. Det är det som jag störde mig på. Har du kollat sen här? Kroppen? Är det vad snackar du om? Ja. Prova att skicka en länk nu för att se. Jag tror jag sänkte av dem för det är Nightbot som ska insänga av. Nej, det är fan det är Whisper. Nej, lugnt. Det är lugnt. Jag behöver dock vanligt jävla skåp. Skriv vad den heter så får jag söka på det sen. Är det någon som har en red dot där? Jag har ingenting. Ja, jag har bara 8. Alltså det ligger... Jag undrar om SPS:en är ändå 8 gånger skåp. Ja, det är bra vapen att ha. Det gäller bara att träffa sen. Jag kör typ aldrig, så jag testar. Ligger M16 här som är fullt utrustad. Men, AK ja. Den tar jag gärna. Vilken? Vill du ha skotten till dem? För jag kommer inte använda den. Anton. Jag vill ha... Nej, det vill jag inte ha. Jag har... Okej, okay, jag droppar den där. 556 ligger där också i kroppen. Vill du ha dem? Singel. Nu sticker vi. Ett jävla cirkeln är ju den här så. Anton! Jag är på arslet. Hörrni? Ja, men jag ska ju vrida bilen. Du skadar helt onödigt tack vare allt. Eller du viskar mig på Twitch så... Kan du skicka länken då? Länken. Inte som vi gjorde förra runda menar hon. Nej, den här bilen. Fan, förra runda vet fan vad som hände. Den började studsa här sen. Åh, oh, va? Vad fan var det där? Gasa då? Om man ser hon, ska jag säga. Åh, oh, no. Jag tänkte jag kör in i nästa cirkel redan. Plug and play USB. Stanna till. Nej, det är inte så kött med allt. Det ska jag ta och titta på faktiskt. Nej, jag måste komma in i spelet igen.